Hope that this opportunity it will not be losing again. Take this initiative and let us do our best to have the peace for all the chefen säger att han vill att vi ska ta initiativet. Jag tog initiativet. Thank you very much. Till att han skulle få komma och förklara sig. Jag vet inte om det var någon som begrep något. Okej, tack. Nu tar vi av den där. Så, varsågod. Thank you. Som jag började säga alldeles nyss så är det hockeystart idag. Vi ska se om vi kan få göra det på vårt lilla vis. Vi har vår egen hockeyrink här. Har vi några spelare? Varsågod, hockeyspelarna, kom in. Ja, de får en applåd också. Ja. Sverige mot Norge. Varsågoda. Det är Göran Agde från Sverige och Torbjörn Lerfald från Norge. Jag tänkte det skulle bli en kort och intensiv match. Herrarna kommer själva att kommentera. Jag har tagit ut ett eget lag här med Hallå, vänta ett tag. Ska det inte vara tidtagning? Ja, vi startade lite träning kanske. Jaha, ja. Men ni värmer upp sådär, ja. Har ni tidtagning så kör vi med det. Jag har en klocka här i min hand. Vad brukar ni spela? Hur långt brukar ni spela? Vi brukar köra 5 minuter då. Så ta, Det hinner vi inte nu. Nej, vi kör bara 1 minut här. Vad heter det? Ni är, som jag har förstått, de 2 bästa spelarna. En från Sverige och en från Norge. Jag är Bordshockey Salming. Jag har hållit igång med det. Oj. Jaha. Torbjörn, vad säger du, Torbjörn? Ja, Göran har väl kejsaren här. Norge kommer i hockeyn. Ja, Norge kommer på slutet. Okej, då tar vi tid. Är ni klara? Ja, all right. Klara. Färdig. Ja, vänta, nej. Jag gör det där så blir det ingen fusk. Nu gör vi så här. 1 minut från och med den här faller och det är nu. Ja, muskeln alltså, Granstedt. Han har i Ellingsen där nere. Ellingsen och Stahlsten som spelade i AIK ikväll. Lite högre så folk hör här. Kom igen. Ja, jag stannar alltså Stahlsten där. Jag vet inte, det gick på AIK idag men det gick ganska bra. Alltså. Jag har en annan AIK här nere. Salming. Han kör Foyn. Jag har Granstedt här borta. Sverige kontrollerar matchen. Torbjörn, ska inte du kommentera också eller? Ja, jag har mer än något med att följa med. Här är mörken. Fortfarande 0-0. Stolsten, inte hopp. Norge kommer ju i ishockeyn, va? Norge kommer på full. Det säger han då. Då spelar vi 2-3 senast mot Sverige. 2-3? Ja. Jaha. Ja, det var farligt. Där har du 1-0. 1-0, okej. Okay. Spela på. Jag är tekar. Så, 5 sekunder kvar. Det är effektiv tid. Ja, det är bra. Lugn och fin. Det är effektiv tid i hockey. Där går det. Nice. Jaha, det var tiden ute. Vi tackar för det. Norge vann den här matchen. Norge kommer i hockey, är det inte så? Ja, Norge kommer på fullt nå. Så vi är en B-nation, men om ett par år nå så är vi fullt på höjde med Sverige. Okej, okay, det så. Tror jag säkert. Du hade inte väntat att få stryk. Nej, det är bra att Norge är på gång nu tycker jag. Ja, det är bra. Det är inte lika hårda tag i den här sporten. Det kanske är skönt det. Tack ska ni ha. Trevlig match. Jaha. Vad säger tittarombudsmannen? Är det fler folk som vill bråka med den irakiska Shahed Afghan? Det är så att känslorna är i stormning. Jag tror snart att det är något.